Hej allihopa och välkomna ska ni vara tillbaka till Mythopia. Det här spelet som är så himla kul och inte alls på något sätt. Gunilla skulle missa mig, Gabby Gustav skulle haft mig, men hon blev sjuk. Sorry story, Svartby Krabb. Jag vet inte. Men nu är det återgivet husan. Jag har en AI. Jag klipper spelögon. Vad skulle jag gjort utan AI? Vi ska gå in i spelet nu direkt. Okej. Jag körde lite utan er så att ni har inte tänkt med vad som hände här. Men jag tror det är ingen med ändå. Det var det. De har med sig, vi ska fortsätta här i Mythopia. Oj. Jag undrar faktiskt med vad som i tusen med mig hände här. Säkert inget viktigt. Åh nej, demoner! Nej, inte demoner, bort med dem, hejdå. Jag tycker att jag fuskar här. Men jag fuskar ju, men jag söker efter mig. Oj! Nej! Fan inte! Haha! Sten, ta den här! Här! Och så tar vi en till skit. Nej, nu kommer jag bara få mig en sån. Jag vill inte in och välja. Säg! Videos i veckan, inte en video varje dag. Det känns som att det är lite väl för ofta. Det blir lite. Jag är inte energierad så mycket. Så de här kommer vara riktigt, riktigt perfekt. Bara så att ni vet. Men kom igen nu. Och då var det samma igen, jag tyckte de kunde ha med nya istället för att det blev lite spänn. Nej, jag hatade det, de var jättejobbig. Jättejobbig. Så är upplägget idag. Där gör vi bara plåg och gör det så. Egentligen så är han inte så smart antar. Nej ja. Men nu får det vara. No! Nej,
Här på hur jag skriver här. Det låter inte så mycket som alls. Alla är inte så mycket. Men nu är jag tillbaka i mitt onda igen. Nu
Han är ond. Han är ond fast inte ond. Fattar ni? Men det var tyvärr slut på den här videon. Ha det så bra. Hej.